Alfa gör sin ramsa. Strålar ut som en sol från en isotop. Det är vi som är flygargruppen, vår skolas favorit. Jamma. Det är Delta-gruppen här. Heja Delta, vi är toppen, jobbar hårt med hela kroppen. Huvud, axlar, knän och tår. Ska vi slå med hjälp av Delta, innan vi kan få. Hela vägen ska vi gå, ska vi gå. Lambda. Vi är lambda, vi kan ljus, vi kan även amplitud. Lennart har lärt oss bra, Daniel han kan DNA. Vi är coola, vi är kul, även fast vi går natur. Lambda! Ja, detta är ny.